Vad säger du nu som där i lodgen? Jag ser allt gott att det är Lukas öl av allt igen. Vi har finnit 5-6 skott. 6 skott. Ja, det är helt fantastiskt. Så kan hinna med om det allt då. Och du hej då väntar så nej. Jag hoppas det. Det är men nej, det skulle allt vara att locka filmen. Du sa 100 rik här kommer tvär in nummer 1 och det Magnalan är faktiskt inte för näkran parsten eller för boar kan man nästan säga. Det är samma förval så det är ordentligt gott och dejligt. Och det är konfetsen som har vunnit 5 av sina guldmatchen under manfalsen i 1. Ja. Det var just la konfetsen det drick var nu. Chokorna så jag vet. Tranchen må visa sig morgon. Det är kanske inte väldigt gammalt i svimmitchen. Senast var det så när nöklen där jämt dalt och 2005 var det när jag så fick näkra där. Men för så långt gratis så var det inte här hade dränchen i munnen. Nu har det här så. Det är väl en menning innan för svimmitchen att jag kvinnor. Öle extremt stor menning kan vara. Ja, det är det. Jag vet inte vad grunden är till det. Alltså, det har stöd och vänjänk och ganska löjt skump ta i det vunna stafetter och vinka medaljer i 2005 år. Så jag tar det bara kort upp efter.